But you took my heart and tossed it in the can. Hej och välkommen till Dansa Online. Kenneth heter jag. Och jag heter Louise. Vi är era instruktörer. Jättekul att ni vill dansa med oss. Här har vi då som gäller handfattning, hur man håller när man gör drag och tryck. Ser man god dag och dag så kan man kolla på tjejens hand. Hon har en vinkel här. Den vinkeln som tjejen har när man säger god dag och dag är ett väldigt bra sätt att behålla när man gör drag och tryck. Istället för att tjejen har sin hand så där, så håller man den så. Killen tar sina fingrar in från sidan så. Så drag och tryck. Och drag och tryck. Och drag och tryck. Använder de här två fingrarna som kille. Drag och tryck. Och drag och tryck. Och drag och tryck. Och drag och tryck. Tryck och drag är grundläggande i buggen. Det finns med i alla steg, snurrar och figurer. Vi sätter ihop drag och tryck och övar till musik. Fem, sex, sju, och drag och tryck, drag och tryck, drag och tryck. Genom tjejernas grundsteg. Och första steget för tjejerna är att vi börjar med höger fot. Så när vi startar så står vi med tyngden på vänster fot och börjar gå med vår höger. Så är det fem, sex, sju och bak och fram. Och bak och fram och bak och fram. Nu sätter vi ihop drag och tryck med tjejernas grundsteg. Och tjejerna står på vänster fot. Sen kommer vi sätta ner höger bak. Då kommer det bli ett drag i händerna. Sen flyttar vi fram, höger, fram. Då blir det tryck. Så det kommer bli bak och fram. Och då är det drag. Och tryck. Så tjejerna kan ställa sig på vänster fot. Så räknar jag in. 5, 6, 7 och drag och tryck. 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 Nu kör vi till musik. Tjejerna står på vänster fot. 5, 6, 7 och drag och tryck. Och drag och tryck. Och drag och tryck. Och bak, fram. Bak, fram. Och bak och fram. Vi startar om. Tjejerna står på vänster fot. Och 5, 6, 7 och bak, fram. Bak och fram. Och drag och tryck. Och drag och tryck. Och drag. Nu ska vi göra en hållen vänstervändning. Den ser ut på följande sätt. Ett grundsteg kommer vi att starta med. 5, 6, 7 och drag och tryck och vänster och runt och klart. Det man kan tänka på som kille. Man håller vänster hand, tjejens höger. Om jag för den snett upp åt höger från killens sätt. När jag kommer hit upp. Viker fingrarna ner mot golvet. Tjejen går runt. Sänker handen så att du kommer till den här perfekta förningshöjden. Tjejen gör ett tryck i killens hand. Vi kommer göra drag. Vi kommer göra tryck. Efter tryck flyttar jag och lägger handen utanpå sidan på tjejens höger hand. Så det är drag, tryck och vänster. Det är drag, tryck. Drag. Draget byter jag ut till ett tryck i sidled istället. Bak, fram. 1, 2, 3, 4, 5. Vi avslutar med höger fot fram. En gång till. Bak. Fram. 1, 2, 3, 4, 5.
Här är det viktigt att vi tjejer efter en vänstervändning att vi går fram så att det blir tryck i handen. Vi kan visa. Så vi gör bak, fram, vänstervändning och tryck och bak igen. Och vi gör bak, fram, vänstervändning och tryck och bak. Vi gör vänstervändning med musik. 5, 6, 7 och drag. Tryck och vänster och runt och tryck och klart. 5, 6, 7 och... But we never